Välkomna till dagens pressträff. Ni ser ju redan vem som är vem här. Det är inte så svårt att se. Jag vill börja med att säga det att vi kommer att redovisa lite grann processen först. Sven-Erik och jag. Och därefter så lämnar vi över till frågor till de två nyutnämnda. Jag vill börja med att säga det som står i pressmeddelandet också och som är väldigt värdefullt, nämligen att vi är eniga om det här beslutet i hela fullmäktige. Det är naturligtvis viktigt. Det har också varit en strävan. Det är också viktigt i de tider som vi nu befinner oss i att Riksbanken och dess fullmäktige och det politiska systemet uppvisar en enighet i valet av direktionsledamöter. Vi har sen också en man och en kvinna. Det har varit en strävan. Det har vi lyckats med. Vi har också velat ha en person från finansiella stabilitetsområdet. Det har vi fått i Kerstin af Jochnix. Vi har också fått en person inom det penningpolitiska området, Per Jansson. Därutöver, och det har också varit någonting som vi har strävat efter och tyckt var väldigt viktigt, att båda har erfarenhet internationellt. Så att de kan företräda Sverige och utomlands och också ha förståelse för den utländska processen eller processen utanför landet och i Europa. Det här har varit viktigt för oss. Det är också naturligtvis intressant att kunna tillsätta någon internt för första gången. Vid flera tillfällen tidigare så har jag fått frågan om varför gör ni inte en intern tillsättning? Och nu har vi då lyckats med detta, vilket vi finner är värdefullt. Tillvägagångssättet, det vill säga processen fram till idag, har ju varit normal. Och vi har då sagt tidigare att vi skulle tillse att vi hade de två nya direktionsledamöterna på plats till den 1 januari. Eller om möjligt på plats till den 1 januari. Och det har vi nu också lyckats med, vilket ju naturligtvis är värdefullt. Processen har varit sån att vi började denna i augusti genom att inom respektive grupper vi gjorde bruttolister. Och så sammanställde vi dem där och jämförde dem, Sven-Erik och jag. Och det där tog en tid av ungefär någon månad. Vi hade ungefär drygt 20 namn som vi diskuterade. Och sen kokade den nästan led till en lista nummer 2 som vi hade i mitten av slutet av september. Och sen började vi identifiera kandidater under oktober månad. Och sen ska jag faktiskt också säga att efter den där vi hade börjat identifiera folk så var jag ute på ett antal långresor och då blev det på något sätt ett uppehåll i den fortsatta processen. Men så slutligen så kom vi igång igen i november och sen har det gått ganska fort mot slutet. Det är klart att vi har diskuterat väldigt mycket olika frågor och Sven-Erik och jag har suttit ner och på ett bra sätt resonerat oss fram till den här lösningen. Och det är inte vi som har resonerat det framåt, utan grupperna. Så vi har dessutom som alltid ett förankringsarbete att göra till våra grupper. Och så har det resonerats och så har vi kommit. Så att telefonen har använts ganska mycket under den här processen. Det har varit lika artat som det har varit vid tidigare tillfällen. Sen har vi då på också sedvanligt sätt ska jag säga haft en intervju med de två kandidaterna inför hela fullmäktige. Och det hade vi igår eftermiddag i riksdagshuset där de presenterade sig själva och där en var av fullmäktigeledamöterna hade möjlighet att ställa frågor till kandidaterna.
Och sen hade vi en preliminär diskussion igår eftermiddag om kandidaterna och vad vi skulle komma till för slutsatser. Och sen hade vi idag klockan ett ett förnyat möte, och det förnyade mötet ledde då till, eller det var det mötet då vi skulle utse kandidaterna, och vi utsåg dem. Så att igår var det alltså, bara för att det inte ska bli någon, jag skulle vara, ska vara otydlig, igår var det då en möjlighet att ställa frågor och informellt diskutera de här namnen i fullmäktigegruppen i sin helhet. Och sen idag så hade vi ett beslutssammanträdet. Däremellan igår och idag mötet så hade Sven-Erik och jag förnyad kontakt och kom fram till att det utföll väl den här intervjuomgången. Ja, jag kanske ska stanna där och så får du fortsätta, Sven-Erik. Nej, det är inte så mycket att tillägga, utan Johan har beskrivit väldigt väl i det här. Och det är ju så att det är ett ganska mödosamt arbete. Man startar med ganska många namn, man skannar av vilka som kan vara intresserade, och så får liksom den fortsatta diskussionen och fortlöpande gå på, och där man så att säga också funderar och hanterar det här utifrån för att försöka få tag på de profiler som vi faktiskt har sökt. Och vi tycker väl att med den här uppstället vi kan nu visa här och också väl fyller de platser då som lämnas nu efter när Svante Öberg och Lars Nyberg lämnar, att vi får in de kompetenser som vi behöver. Och då känner vi också trygga med att direktionen också kommer att kunna fungera väl även framåt. Ja, med det så ska jag säga så här, har ni några frågor som ni vill ställa nu innan vi lämnar över till att fråga de två kandidaterna? Kan du säga något om hur många namn ni hade med från början? Ja, som jag sa, någonstans drygt 20-25 hade vi. Och så sorterar vi bland dessa. Många av de där namnen har vi tacksamt mottagit från alla tips som har varit i tidningarna. Det har ju varit många förslag, men det har ju varit så tidigare år också. Så att vi har diskuterat, och de här namnen som ni har nämnt, de har ju naturligtvis också, flera av de här funnits med på våra listor. Det är ingen lätt process att välja ut, men det har gått bra. Även denna gång ska jag lägga till. Man kan konstatera att inget av de namn som har nämnts i tidningarna då är med här idag. Nej, just det. Det är en riktig slutsats. Det är det ju inte. Men, och varför vi har valt de personer som sitter här och inte tillfrågat några andra, vad skälen där, det är ju olika tillfälligheter och omständigheter. Vi har vägt fram och tillbaka, och vi har suttit i många diskussioner, Sven-Erik och jag, och så har vi landat på de här två namnen. Jag kan väl säga att ingången har varit ganska viktigt, att vi vill ha en man och kvinna också. Så att det kan jag säga, det blir väldigt tillfredsställande med också att vi kan visa upp här, så vi får en jämn könsfördelning också i direktionen. Mm. Det förefaller vara ett bra samarbete mellan S och M den här gången också. Ja. Förra frågan var det som, så att ni i oktober började identifieringen av, vad menar du med det? Ja, det var lite grann vad jag sa här. Va? Det var, ja, som Sven-Erik sa, det var man, kvinna. Det skulle vara en på den penningpolitiska området, en på stabilitetsområdet. Och sen så skulle ha internationella erfarenhet. Och det där är, ja, vi fick ju lyssna till varandra och sådär. Ja, men det var ju där vi startade med att se vad behöver vi för profiler som ska gå in, så att säga, med de luckor som lämnas när Svante Öberg, Lars Nyberg lämnar. Och då var vi ganska tidigt på att klara med vad vi behövde ha. Och där utifrån har ju också rekryteringen tittat på vilka personer som kan passa in och vilka som kan, så att säga, axla den roll som det förväntas i de här positionerna som finns. Pratar man med några andra, liksom, är det Per och Kerstin och Tagning som ni tar kontakt med? Eller tar man kontakt med några och säger, skulle du kunna tänka dig vara intresserad för något förutsättningslösa samtal? Eller hur går det liksom, eller är det de som man tar kontakt med, är de verkligen som, okej, men vi vill ha de här två? Ja. Nej, men det är ju så att man skannar av och sen kommer vi fram till de personer som vi känner av, så att det är de här två som vi har tagit kontakt och intervjuat med. Det har vi gjort, för att det här är ju en känslig process också. Man kan liksom inte ha ett allmänt
intervjuförfarande med väldigt många personer och sånt här, utan det här måste ju också skötas väldigt diskret, och man måste vara ganska säker när man börjar på intervju också att de här kommer att kunna passa in. Så att vad man vill är ju att intervjun ungefär bekräftar det, så att säga, man, den uppfattning man har om de här personerna. Det blir ungefär så det går till. Får jag säga så här också, lägga till på ditt svar tidigare här. Det är naturligtvis viktigt att vi som har suttit ner främst, men vi har haft väldigt mycket kontakter inom fullmäktige. Så det är inte så att det är två partier, utan det är alla partier. Alltså det är man kan säga mer än någon annanstans så har det varit ett förankringsarbete. Och Peter Eriksson har också varit instrumentell i det här sammanhanget, för att han representerade Miljöpartiet. Så han har också varit med i processen hela vägen och informerat hela vägen, precis som alla andra ledamöter i alliansgruppen. Så att det har varit många samtal som jag har fått ringa, och som jag utgår från Sven-Erik också har fått ringa, för att steg för steg förvissas om att vi har våra gruppers förtroende och Peter Erikssons förtroende i det här sammanhanget. Har ni på något sätt tagit hänsyn till penningpolitik när ni har, alltså vad kandidaterna skulle kunna tänkas tycka om penningpolitik och så fall hur? Alltså dels får ni fråga de här två kandidaterna som sitter här, men vi måste ju se till att vi får en fullmäktige som, eller en direktion som kompletterar varandra på ett bra sätt och som spänner över de här områdena. Så vi har ju, det där har jag redan tidigare sagt, nämligen det är väldigt viktigt att vi får någon efter Lars Nyberg som kan stabilitetsfrågorna, och att vi får någon inom det penningpolitiska området. Sen har vi inte ställt sådana där högt djupa frågor. Men däremot har vi naturligtvis kunnat se, kommer de här personerna kunna samarbeta i direktionen? Den frågan har vi däremot varit förvissat oss om, direkt eller indirekt kan man väl kanske säga. Och frågor till Kerstin och Per tar sen. Just det. Jag undrar, är det inte väldigt konstigt att bara intervjua två personer? Så brukar det inte fungera. Ja, för oss har det alla, kan man säga så här. Om jag går tillbaka och tittar på dem sen den nya reformen infördes för Riksbanken med en direktion, så har det faktiskt varit så att vi har frågat de personer som vi har velat helst se. Och det har alltid utfallit sig så att de har också sen blivit utsedda. Så att vi har bara till den här intervjun, dels med oss själva och de andra, så har vi inbjudit dem vi vill att se. Men det blir inte väldigt svårt? Är det inte så att man vill att de här då ska passa in på det som man tror? Man borde väl prata med fler innan man bestämmer sig? Ja, men man kan väl säga så här. Det är klart att vi helst ville ha de som vi har bjudit in efter den här diskussionen som vi har haft och filtrerat fram och tillbaka och vägt det ena mot det andra och lyssnat på varandra. Det är ju så naturligtvis det går till. Men det är inte så att vi har bjudit in 10 kandidater för att då intervjumässigt. Många av de här personerna är ju dessutom i en eller annan form kända av oss. Och vi har fått in referenser från olika håll beträffande de personer som vi har haft på den här bruttolistan. Så det blir ingen förändring där framöver heller då? Ja, det vet man ju, ska man väl inte säga. Det är väl inte säkert att vi är med nästa gång, så att det får väl de som hanterar det då. Men om vi går bakåt i tiden från reformen så har det fungerat på det här sättet. Klart, om intervjun skulle bli en stor besvikelse utifrån vad jag har trott, då hamnar man ju i ett läge så kan man ju, då måste man ju faktiskt göra ett omtag. Så har det inte varit i det här fallet. Har det hänt tidigare? Nej. När blev de tillfrågade, kandidaterna, om de ville ta Per Jansson för cirka 4 veckor sedan och Kerstin av Jocknings, kan jag precis säga, det var på kvällen den 20 november, för då var hon i Gdansk. Jag kommer ihåg att samtalet började med att jag fick höra att hon var i Gdansk, så det kommer jag ihåg precis när det var. Får man fråga Per Jansson och Kerstin av Jocknings om det var på den här fågelskalan i placeringen? Ska jag börja? Jag vet inte om de här beteckningarna är så särskilt konstruktiva i den här diskussionen. Min utgångspunkt är väl att penningpolitiken läggs upp efter de ekonomiska utsikterna som råder.
Och om det är ibland, och ibland föreställer mig innebär det naturligtvis att räntan kan höjas, ibland kan den sänkas. Och jag tycker inte det känns riktigt lämpligt att ta den här diskussionen i termer av hök och duva. Och så. Vilket annat svar hade du väntat dig? Får jag gå tillbaka till... Ja, vi förstod ju att den frågan skulle komma då, men ni förstår ju också att inte vi kan svara idag. Vi är utsedda idag och jag menar, jag har ju följt Riksbanken under många år. Jag har jobbat i Riksbanken i många år, så att jag vet ju vad räntepolitiken går ut på. Men det är ju en helt annan sak att sitta här och vara en del i beslutet. Så att jag kommer att sätta mig in i det här. Jag kommer börja 1 januari och sen kommer jag vara med på det första räntepolitiska mötet i mitten på februari. Och då kommer det bli känt vad jag har för synpunkter. Jo, får jag gå tillbaka till frågan om processen. Och vad jag undrar är om den nuvarande direktionen, på vilket sätt den har varit med eller haft möjlighet att påverka vilket beslut som fullmäktige har fattat. Jag kan säga, det är ingen diskussion som har förts så att säga, med dem om det här, utan det här har ju vi skött utifrån fullmäktiges roll. Sen har naturligtvis riksbankschefen informerat sitt sent läge vilka det blir, så att han också kan så att säga, vara förberedd på vad som händer och ske naturligtvis med det här. Men direktionen själv har ju inte varit någon form av valberedning här på något sätt. Men när det gäller frågan om samarbete, bygger det här snarare då på era egna iakttagelser från att ni deltar i direktionens möten? Ja, det kan man säga, tycker jag. Dels, klart, Johan har ju väldigt lång erfarenhet av det här följt, och jag har följt direktionen ganska intensivt också under den här perioden jag har varit med. Så det är klart att man ser så att säga, det här och vilka personer också som man kan bedöma kan passa in, så att också samarbetet fungerar väl med de andra personligheterna som är där. Så det är klart att det är också någonting som måste vägas in, så att vi får en direktion som fungerar. Det är väldigt viktigt. Alltså, man kan gå tillbaka ända till den här reformen började. Redan då, när vi skulle välja för första gången 6 personer, så gjorde vi samma avvägning som vi har gjort idag. Även om det nu har bara gällt 2. Hur passar de här personerna ihop? Vad kan de ha för arbetsområden och ansvarsområden, och hur kan de komplettera varandra i beslutsfattandet? Men nu har vi några med praktisk erfarenhet. Stefan med internationell erfarenhet. Barbro med lång erfarenhet inom svensk ekonomi. Vi har 2 personer som är främst kanske man då kan säga vetenskapsmän och forskare. Varav Lars Svensson är en mycket erkänd och internationellt erkänd och välkänd person. Och sen har vi velat komplettera det här då. Och det är då vi har sagt att efter Lars Nyberg måste det komma någon med Lars Nybergs profil ungefär. Och också då med Svante Öbergs profil på det penningpolitiska området. Och det är inte minst eftersom han kommer ju från Konjunkturinstitutet och annat, och mer inriktat på den typen av frågor har vi trott oss. Och då har vi fastnat för Per Jansson med bred erfarenhet. Och än en gång, med internationell erfarenhet. Det är väldigt viktigt. Alltså bägge 2 har verkat internationellt. Och det tror vi är en styrka för banken. Om man går tillbaka till när reformen infördes, då var inte samma krav. Då var inte banken på samma sätt och landet exponerat för det internationella som landet är idag med förändringarna i Europa och annat. Jag kan säga det också, så att det kommer att komma en pressrelease här snart som bekräftelse på vad Sven-Erik sa, nämligen att det förhållandet att Per Jansson nu har varit chef för den här avdelningen måste ju betyda att Per Jansson stiger av, och då måste ju utses någon tillförordnad chef för den avdelningen, och det kommer att meddelas senare. Så att på det sättet har vi naturligtvis informerat direktionen, så direktionen kan ta mått och steg för att klara den frågan som specifikt. Så Per Jansson utgår jag kommer att byta rum om man så vill. Får jag fortsätta med frågan till Kerstin Jocknick? Du är nu vd för Bankföreningen, och då undrar jag dels, kliver du också av nu eller kommer du att fortsätta fram till nyåret? Sen undrar jag mer då,
i anslutning till detta att Bankföreningens och Riksbankens uppfattningar i frågor som gäller finansiell stabilitet överensstämmer ju inte riktigt för närvarande. Och ja, hur, på vilket sätt hanterar du detta? Om jag börjar med den sista frågan då, så är det ju helt klart att vi och Bankföreningen har haft andra synpunkter än vad Riksbanken har haft. I den här sista frågan om kapitaltäckning bland annat, det är helt riktigt. Och det är väl ganska naturligt att kanske branschen inte alltid har samma syn som Riksbanken och som myndigheterna har. Men vi har också haft samsyn i många frågor. Just nu får man väl också säga att vi är inne i ett väldigt känsligt läge, och jag tror inte att det är någon som är emot att ha stabila banker och att vi har ett väldigt robust banksystem. Så att just nu så känns inte den frågan så svår. När det gäller den andra frågan, om jag lämnar Bankföreningen, så lämnar jag Bankföreningen sista december. Jag kommer inte att företräda Bankföreningen externt från och med nu. Men som alltid när man är vd så har man ett visst avvecklingsjobb. Och vi är inne i verksamhetsplanering och budgetfrågor och mycket annat. Och det ska jag se till att jag kan avveckla på ett bra sätt. För att fråga mer konkret, har du problem så att säga, med Riksbankens uppfattning när det gäller kapitaltäckningsfrågorna? Där ju Bankföreningen har en annan uppfattning. Vi har en annan uppfattning när det gäller sättet att reglera, och nu har jag ju varit företrädare för bankerna i Bankföreningen och nu går jag in i Riksbanken i den rollen, och jag ska sätta mig in i Riksbankens syn här, och jag har Riksbankshatten på mig från och med 1 januari och jag ser inte något problem med det. Kan jag lägga till? Vi har naturligtvis ställt den här frågan. Vi har naturligtvis diskuterat just det här, den här frågeställningen som du tar upp under de samtal vi har fört med Kerstin. Fråga till Per och Kerstin. Ni har följt, Per följt penningpolitiken väldigt nära håll. Vad anser ni om att om den nivå som reporna ligger på just nu, är den adekvat? Ja, alltså det är så att nu är det precis skedet där man byter roller här i organisationen för min del, och då tycker jag att den frågan är någonting jag får återkomma till sen senare. Jag har inte ens tillträtt jobbet, och det blir ju första gången skarpt naturligtvis vid räntemötet i februari. Ja, det är samma svar från min sida då, att vi får återkomma till det i februari. Om vi ser så här, vilka är de största utmaningarna för den svenska penningpolitiken framöver, om vi ser så? Det är klart att det som har kännetecknat det hela under, ja, rätt mycket under i princip sedan 2008 framåt, är ju den internationella utvecklingen och de risker som inryms av den. Nu har ju liksom det gått från, vad ska jag säga, mer en typ av kreditkris till att bli liksom en skuldkris. Och det där, på något sätt så har ju Sverige gått hyggligt bra, kan man väl säga. Men man kan ju inte bli helt immun mot de där skeendena i världsekonomin. Så att det känns väl för mig som den där spänningen, ett så att säga hyggligt bra utvecklande Sverige i en internationell miljö med stora risker och stor osäkerhet. Det har ju präglat, liksom, tycker jag, bilden, och då tycker jag att det känns lämpligt att man har sin ingång till penningpolitiken lite kring att vi ska inte själva addera till osäkerhet och så att säga oförutsägbara saker när det gäller svensk penningpolitik. Men där tycker jag liksom att den här resan som har varit nu sedan ett par år tillbaka har varit ganska lyckad på den punkten. Bör Riksbanken bli ännu mer förutsägbar, tycker du? Alltså man strävar ju alltid efter att vara så förutsägbar som det bara går. Men det beror ju på hur förväntningarna ute i ekonomin bildas. Ibland händer naturligtvis liksom att besluten här inte kommer att vara perfekt förutsedda. Men jag tror att principiellt så är ju förhoppningen att det ska vara så förutsägbart som det bara går. Kerstin, utmaningar? För mig är det för tidigt att uttala mig om penningpolitiken. Jag kommer att jobba mycket med det när jag börjar här, och jag får återkomma i februari. Tillbaka lite till processen när ni valde kandidaterna och medlemmarna. Hur viktigt var det att de hade Riksbanks bakgrund? Man kan säga att det är added values, heter väl det när man talar engelska. Alltså det var bra att de hade det. Och många av de som har varit i banken och tjänstet har ju haft det. Som har kommit tillbaka efter att ha varit på andra håll. Man ska komma ihåg, och vilket jag tror är väldigt viktigt, banken har genomgått en väldigt stor förändring sedan kronan började flyta. Och då, på den tiden, man började höja
utbildningsnivån, kanske man kan kalla det, kunskapen, erfarenheten, den teoretiska kunskapen inom den avdelning som sysslar med penningpolitiken. Och bygga ut den. Och det var ett starkt stöd på den tiden efter det att kronan började flyta från dåvarande bank och fullmäktige. Sen så blev det då en direktion och detta arbete har fortsatt. Och med starkt stöd från fullmäktige även i den nya formen där vi gång på gång har sagt att detta är bra. Och det betyder också det att det är väldigt viktigt, skulle man till och med kunna säga, att de som arbetar inom direktionen och verkar i den egenskapen kan samtala med de yngre som är verksamma i de olika avdelningarna och de talar samma språk, men att de äldre tillför erfarenhet från olika håll i samhället. Så att det blir ett bra utbyte som bas för det penningpolitiska beslutet, om vi nu tar det. Och detsamma gäller naturligtvis på stabilitetsområdet. Jag ska komma ihåg att idag är det väl upp till 40 doktorer, va? Som är akademiska inom banken och penningpolitiska området. Och detta är naturligtvis en väldig styrka för banken utredningsmässigt och internationellt och kunskapsmässigt. Men sen måste ju det räcker ju inte bara med det, utan det måste ju tillföras erfarenhet och tillföras folk som har haft fingrarna i jorden på olika sätt och sett praktiskt hur det går. Och vi tror att den här balansen har vi haft förutsättningar att successivt skapa, att direktionen representerar detta idag. Och därför så är det naturligtvis också en fördel, för att börja där din fråga var, att man har varit inne under någon del av sin yrkesverksamhet tidigare i Riksbanken, men det är absolut inte något krav. Det är det ju inte. Självklart inte. Det har funnits en viss kritik på att medlemmarna inte har tillräckligt mycket kunskap om de finansiella marknaderna eller har arbetat i de finansiella marknaderna, och det verkar som det här beslutet inte ändrar det. Du menar att Lars Nyberg byts ut mot Kerstin av Jocknicks? Ja, det är ju one for one, så att säga. Men alltså, jag tycker inte det kan... Jag vill för min del avvisa ett sådant påstående. Vi har en riksbankschef som har varit med under den finansiella krisen på 90-talet. Som därefter var på IMF och åkte världen runt för att lösa finansiella kriser. Och nu har i sin roll som riksbankschef här under det senaste halvåret har fått två besvärliga och stora internationella uppdrag att vara med och reglera den internationella kriserna. Både när det gäller regelverket framåt och också hur det här ska hanteras på kort sikt. Så den beskrivningen tycker jag inte är riktig. Som jag sådär bestämt. Tvärtom, Riksbanken har höjt kvaliteten när det gäller det här. Har en bättre insikt och bättre förståelse. Sen att det finns alltid kritik, det finns ju alltid. Det finns ju inte en tuva man inte kan vända på, så kan man alltid få någonting. Men den kritiken tycker jag inte är riktig. Jag vet inte vad du vill säga, Sven-Erik. Nej, jag har ingen annan uppfattning i sig. Och jag kan väl också säga på din första fråga där, det är ju absolut inget kriterium när man startar processen att man måste ha en riksbanksbakgrund eller någonting sånt där. Utan vi startar utifrån naturligtvis för att se hur man kan passa in, så att säga, i de luckor som blir, som jag sa tidigare i sig. Sen har jag samma uppfattning som Johan när det gäller där. Alltså, vi har en riksbankschef som har ett väldigt högt anseende just på det området. I Europa och kanske också internationellt i väldigt hög grad. Så att banken är ju också väl tillgodosedd med det, skulle jag vilja säga. Undrar Barbro Wickman och Lars E.O. Svensson hade en inskolningsperiod där de inte deltog i det första penningpolitiska mötet, trots att de var ledamöter i direktionen. Så undrar om Per Jansson och Kerstin av Jocknick kommer att vara med och fatta beslut vid det första mötet i februari nästa år? Ska ni svara på det? Inte, och inte vi från fullmäktige. Det är väl... Det ska ju inte spridas någon tveksamhet vid bordet, men det tidigare svaret var väl från både Per och Kerstin att de kommer att delta i det första penningpolitiska mötet. Men det ligger en bra bit framåt, så att det får vi väl se. Men det var väl det svaret som både Kerstin och
och Per. Och vi från fullmäktige, vi har ingen syn på detta. Man kan väl till och med säga så här. Från att det att vi har utnämnt de här personerna så har vi ju ingen möjlighet att säga någonting i det sätt på vilket de medverkar i det penningpolitiska beslutet. Där har de den självständighet som lagen garanterar dem. En iakttagelse man kan göra är att en före detta statssekreterare efterföljs av en ny före detta statssekreterare. Och då undrar jag helt enkelt hur ni som företrädare för fullmäktige då ser på så att säga, hur långt armlängdsavstånd bör man hålla till partipolitiken när det gäller just Riksbankens direktion? Jag kan säga att vi har diskuterat den frågan väldigt mycket om det skälet att vi hade en sådan situation där Per var statssekreterare och funnits med i den politiska delen i det här. Och det har vi diskuterat med våra grupper och Johan och jag diskuterade det också. Det vi har landat i är väl så att säga, och det vi är helt överens om, det är väl att det får inte heller vara så att har man haft ett politiskt uppdrag så ska inte det också, och man har kompetens så att säga för övrigt som passar in på det uppdrag man ska, så ska detta inte vara ett hinder för att kunna få ett sånt här uppdrag också. Det tror jag är väldigt viktigt. Man kan peka på att Svante Öberg hade också en statssekreterare bakgrund som hade varit sånt här. Sen har vi alltid diskuterat långa ledtider och sånt här, det bör vara emellan det här och så vidare också, där vi haft en diskussion, men jag har ändå landat här och tycker att det här är helt okej. Okay. Jag har inget att tillägga utöver det, jag tycker att det är... Ja, är vi färdiga? I så fall så lämnar jag över frågorna, då är vi färdiga med presskonferensen helt enkelt. Och så får ni övergå till individuella intervjuer då. Tack så hemskt mycket.